Varning för Sarah Youngs Jesus heter den här undervisningen som jag la ut 7 januari 2023 i år alltså. Varning för Sarah Youngs Jesus, och jag har skrivit som underrubrik Gud är ingen pladdrare. Att stå för Bibeln och att göra det i kärlek i olika frågor borde ju vara grunden för varje sann kristen. Eftersom Gud är Gud vet han vad som är rätt, sant och sunt för varje människa. Han varnar för det som skadar och leder fel. Och den som har fått Guds kärlek står för Guds ord, vill hålla sig innanför Guds gränser och vill leva i Guds vilja. Det är helt naturliga konsekvenser. Det finns frågor som är frälsningsavgörande, och därför uppmanar den helige ande genom aposteln Judas i kapitel 1, vers 3. Mina älskade, fastän jag är mycket ivrig att skriva till er om vår gemensamma frälsning, finner jag det nödvändigt att skriva till er och uppmana er att fortsätta kampen för den tro som en gång för alla har överlämnats åt det heliga. Idag finns det en hel del böcker och andansböcker som utger sig för att vara Guds röst. Författaren påstår att Gud talar ideligen varje dag sådan som hon eller han förmedlar. Själv känner jag obehag bara av att öppna en sån bok. Eftersom även för övrigt vakna kristna kan bli lurade av böckerna vill jag förklara varför. Alltså varför jag reagerar som jag gör. Det första jag vill säga är budskapet kan omöjligt stämma på alla. Bibeln är Guds ord och är skriven i sitt sammanhang, historiskt, profetiskt och poetiskt. Alla bibelböcker är i harmoni med varandra och samstämmiga i sin helhet. Summan av ditt ord är sanning, dina rättfärdiga domslut är eviga, säger psalm 119, vers 160. Likaså gäller den gamla regeln, låt skrift förklara skrift. Och i det profetiska ordet får vi veta bakgrund, nutid och framtid. Vi får veta orsak till Guds tilltal, gällande varningar och domar, eller löften och uppmuntran. Den som lever tvärt emot Guds bud kan inte välsigna sig utan att blunda för sanningen, alltså det som står skrivet i Bibeln. När en andaktsbok säger jag är med dig och jag är så nöjd med dig, mitt älskade barn, lita bara på mig. Ja, då blir det ju helt missvisande eftersom budskapet gäller alla som läser den dagen, eller hur? Den som lever i uppror och synd mot Gud uppmuntras felaktigt. Och likaså kan en varning, om det alls ingår i såna här böcker, sägas till fel person som därmed tar på sig falsk skuld. Detta är en anledning att förkasta sådana böcker. De påminner mig faktiskt om horoskop och spådomar. Och den första anledningen till att jag vill varna. Gud talar ibland till oss personligen, och det kan vara utifrån en enda bibelvers. Men även då talar Gud aldrig emot sitt eget ord, alltså summan av bibelordet. Exempelvis skulle Gud aldrig välsigna eller uppmuntra det som räknas upp som synd. Sånt uppmuntras däremot från mörkrets första. Det grekiska ordet daimonion betyder onda andar eller demoner. Ordet kommer från daimon och daio som betyder den som ger eller delar ut eller lovar förmögenhet, lycka, framgång eller tur. På engelska to distribute fortunes. Och när Satan gör sig lik en ljusets ängel, som Bibeln också säger, kan han mycket väl låta kärleksfull och lova framgång, lycka och välgång. Att han endast är ute efter att stjäla, slakta och förgöra håller han tyst om, men det visar sig längre fram. Det andra skälet att jag varnar, det är Gud talar inte dagligen, ständigt och jämt till någon människa.
Det finns inget bibliskt stöd för att Gud ger profetiska tilltal ständigt och jämt. Så var det inte ens för profeterna i Gamla testamentet eller apostlarna i Nya testamentet. Att Gud skulle tala ständigt och jämt är inte bibliskt. Missvisande undervisning om att Gud alltid talar, om vi bara kan höra, som man då brukar säga, har lett till att kristna har följt alla möjliga konstiga tecken och tagit felaktiga beslut. Gud är ingen pladdrare. Att påstå att Gud har talat har också missbrukats för att försvara villolärare. Den som prövar eller med rätta kritiserar brukar då kallas en lagisk farisé eller liknande. Sådant hörs inte minst från narapostlar, alltså nyapostoliska reformationens apostlar, och den så kallade karismatiska latterrörelsen New Wine, som satte fart i Toronto och framförallt pågår i Bethel Church Redding, Kalifornien, idag. Jag nämner det eftersom väldigt många svenskar åker dit för att gå på deras övernaturliga bibelskola och vad det är de kallar det. Så jag har lagt till här den 10 januari, några dagar senare, som jag la ut det här. Gud är ingen pladdrare, skrev jag här. När vi läser det här bibelordet står det just ordet babbling på engelska, det vill säga babblare eller pladdrare. Och jag läser från Andra Timoteusbrevet 2 från vers 15. Gör allt du kan för att bestå provet inför Gud, likt en arbetare som inte behöver skämmas, utan rätt delar sanningens ord. Men ovanligt, tomt prat ska du akta dig för. Det som befattar sig med sådant kommer att göra allt större framsteg i ogudaktighet. Först och främst syftar det här bibelordet på tomma och oanliga diskussioner som inte leder till något gott. Motivet är ont och pladdrandet är vilseledande. Ordet på grekiska för tomt prat, alltså i grundtexten, beskriver någon som babblar eller pladdrar och imiterar. Ursprungligen användes ordet för ett barn som försöker lära sig prata. När Paulus använder ordet här har det en mycket allvarlig innebörd av de som sprider falsk lära och är oandliga, det vill säga oandlig står också för falsk andlighet. Ordet beskriver en som försöker imitera Guds ord men som tvärtom leder bort från Bibeln och in i ogudaktighet. Det är inte den helige ande som talar utan en främmande ande som pladdrar. Här vill jag påstå att de påhittade profetier som Sarah Young och liknande böcker ger uttryck för ingår. Det var slut på mitt tillägg där. Det tredje orsaken att jag vill varna är att andaktsboken ersätter Bibeln. Många har vittnat om att Sarah Youngs andaktsbok har en tendens att ersätta Bibeln när den utger sig för att Gud talar dagligen. Sådant lockar naturligtvis och känns spännande. Att skriva ner dagliga andakter eller betraktelser är en helt annan sak än att utge sig för att vara Guds röst på det här sättet. När en andaktsbok inte för dig till Bibeln och en djupare bibelläsning är författarens motiv inte rent. Och Sarah Youngs andlighet är New Age och hon beskriver en falsk Jesus. Det här är, ser man när man skärskådar, hennes budskap. Boken Jesus kallar på dig, eller Jesus Calling, har faktiskt varnats för sedan många år, men ändå sprids den fortfarande bland kristna. Jag har inte läst boken, men jag har läst tillräckligt många sidor ur den för att bilda mig en uppfattning. Och själv har jag känt ett andligt illamående och varnat varje gång en Facebook-vän har lagt ut en sida. Kanske är författarens syfte att tjäna pengar, vilket är lätt med sådana anspråk. Då brukar innehållet vara som sockervadd. Och det fick jag också bekräftat när jag sökte på nätet häromdagen. Tim Challis skriver om Sarah Young. Till exempel skriver hon sällan om synd, omvändelse
och ännu mindre om Jesu försoning på korset. Jag ville ha något mer. Det vill säga något mer än Jesus, något mer än Bibeln. De orden förleder många kristna in i okkult andlighet och mysticism. Och typiskt nog har Sarah Young skrivit: jag visste att Gud kommunicerade med mig genom Bibeln, men jag åtrådde mer. Mer och mer ville jag höra vad Gud hade att säga till mig personligen för varje dag. Men Bibelns ord är fullt tillräckligt för oss. När eller om vi någon gång får ett profetiskt budskap, ska det prövas om det är i harmoni med Bibelns budskap. Gud möter oss framför allt genom bibelordet, det vill säga bibelläsning och predikan, och i bönen. Andra Timoteusbrevet 3:16: hela skriften är utandad av Gud och nyttig till undervisning, till bestraffning, till upprättelse och till fostran i rättfärdighet, för att gudsmänniskan ska bli fullt färdig, väl rustad för varje god gärning. Här ser vi att Paulus skriver i detta brevet att Bibeln är fullt tillräcklig. Och Jesus är fullt tillräcklig för oss. Det läser vi i Kolosserbrevet 1, vers 19. Ty Gud beslöt att låta hela fullheten bo i honom och genom honom försona allt med sig, sedan han skapat frid i kraft av blodet på hans kors. Frid genom honom både på jorden och i himlen. Vi går till nästa kapitel 2, vers 8. Se till att ingen rövar bort er med sin tomma och bedrägliga filosofi, byggd på mänskliga traditioner och stadgar och inte på Kristus. Warren B. Smith har varnat för Sarah Youngs bok i många år. Och jag vill ta upp några av de citat som han tar upp i boken. Warren, en amerikan alltså, och hans hustru var djupt inne i nyandlighet och spiritism innan de blev frälsta. De fick höra evangelium om Jesus tack vare Johanna Michaelsons bok. Och Johanna har också ett starkt vittnesbörd om befrielse ut ur New Age. De vittnar om att de mötte en andeguide, alltså en demon som kallar sig Jesus, när de var med i New Age-rörelsen. Man kan ju undra om det är samma demon som Sarah Young lyssnar till. Sarah Young skriver: framtiden är en fantom som försöker skrämma dig. Skratta åt framtiden. I New Age-boken A Course in Miracles står detsamma. Världen kommer att sluta i skratt, står det där. Och kulta medier har spått om en så kallad planetär pingst och en skrattväckelse, när de syftar på den okkulta andligheten. Och detta såg vi säkerligen början till i Toronto Blessing, som det kallas, med Rodney Howard Brown, som spred det nya vinet, New Wine, och kallade sig Guds bartender. Berusning i anden är okult och inte bibliskt. Andlig berusning motsäger allt det Guds ord talar om när det gäller andlig nykterhet, vaksamhet och bön, sundhet, självbehärskning och prövning. Howard Brown fick hela församlingen att gapskratta hysteriskt när han predikade om helvetet på en video på YouTube. Fruktansvärt sjukt. Och jag har själv sett videon, så jag vet att det är sant. Bibelns Jesus talar inte om skratt eller hysteriska gapflabb inför ändens tid. Jesus beskriver naturkatastrofer, extremväder, krig, förföljelse, tårar, nöd och lidande. Därför står det skrivet i Jesaja 25 från vers 8: han skall för alltid göra döden om intet. Herren, Herren skall torka bort tårarna från alla ansikten. Sitt folks vanära skall han ta bort från hela jorden.
Det är alltså löfte till alla som tillhör Guds folk. Ty Herren har talat. På den dagen ska man säga: se, här är vår Gud. Honom väntade vi på, han ska frälsa oss. Ja, här är Herren som vi väntade på. Låt oss vara glada och fröjdas över hans frälsning. Och det här, det är den sanna glädjen som beskrivs när Jesus kommer tillbaka. Vi läser också i Uppenbarelseboken 7 och 17. Till lammet som står mitt för tronen ska vara deras herde och leda dem till livets vattenkällor. Och Gud ska torka bort alla tårar från deras ögon. Språket från den falske New Age Jesus är sensuellt. Ja, språket är alldagligt och sensuellt i Sarah Youngs bok. Hon ger uttryck för att Gud behöver oss mer än vi behöver honom, och det är inte sant. Jag har hört liknande i en predikan av en pastor inom New Wine. Ja, det var den pastorn som tog hit New Wine förresten. Han påstår ungefär att Jesus hänger med mig och han sa att han tycker att jag är ganska snygg. Vet ni, jag tror inte för ett ögonblick att det är Bibelns Jesus han lyssnade till. Återigen ger det uttryck för lättja, sensualitet och smicker. Bibelns Gud talar inte så. New Age-termerna kanske är tydligare i engelskan än svenskan, precis som i The Message, den bibelparafrasen som är New Age-inspirerad. Om Sarah Young hade ödmjukhet och viljan att älska sanningen, borde hon ha blivit förfärad av de varningar till henne som sedan länge har gått ut från före detta New Age-are. Men tvärtom har hon vridit och försökt att dölja de avslöjande uttalanden som hon skrev från början. Enligt Warren Smith ställer sig hennes så kallade Jesus över Bibeln och avslöjar då om något att det är en annan och falsk Jesus. Vi läser i psalm 12 och vers 7. Herrens tal är ett rent tal, likt silver som rinner ner på jorden, luttrat i degen, renat 7 gånger. New Age-målet är panteism, panenteism och oneness. Kontemplativ bön hör hemma i österländsk religion, vilket ingår i så kallade andliga övningar. Genom tystnad och meditation är målet att komma i kontakt med sin egen gudomlighet, att Gud är i alla. Sarah Young ger uttryck för att Jesus är över alla och i alla. Det är panenteism. Och det är en lögn enligt Bibeln. Att Gud är i alla leder fram till New Age-målet att alla är gudar eller allt är Gud, panteism. Och alla som följer dessa villovägar via interfaith och synkretism kommer att finna varandra i enhet eller oneness. Men den enheten bygger på lögn. Jag vill stryka under att vi alla kan vara ouppmärksamma och bli lurade när något är förrädiskt likt det kristna språkbruket och bibelord citeras. För det är ofta små skillnader som man kanske hoppar över och inte alltid reagerar på direkt. Vad gör man om man har lurats att läsa Sarah Youngs bok och liknande böcker? Riv sönder och släng boken eller bränn upp den. Be Jesus om förlåtelse och rening från all påverkan. Och låt det leda till mer uppmärksamhet och vaksamhet i prövning, och framförallt läs Bibeln och låt Bibeln stå över alla andra böcker. Första Johannes kapitel 1 och vers 7. Men om vi vandrar i ljuset, liksom han är i ljuset, så har vi gemenskap med varandra och Jesu, hans sons blod, renar oss från all synd. Visst är det underbara ord. Och andra Petrus 1 och 23 läser vi: ni är ju födda på nytt, inte av en förgänglig säd, utan genom en oförgänglig, genom Guds levande ord som består.
Jag vill ta med en kommentar som jag skrev på vår nyhetssida för januari månad 2023, alltså i år. Tidningen Dagen har lagt ut debattartiklar som gäller trosrörelsens teologi, kallad trosteologi. Och den som följer deras lärofader Kenneth Hagin och andras trosförkunnare riskerar nämligen att hamna i samma falska andlighet som jag nämner innan här. Och av det jag har läst i debatten uppfattar jag att man bara talar om symptomen utan att beröra det verkliga problemet. Och jag skrev så här. Vi håller inte med Stenhammar eller övriga debattanter i sina analyser. Problemet i trosrörelsens trosteologi finns redan i dess grund, som är ett annat evangelium kallat herradömesteologi eller dominion teaching. Den grunden har tyngdpunkten på människan, vad jag är och vad jag har i Kristus, med tron på sin egen tro, en prestationstro. Därav kommer så kallad andlig krigföring där människan tror sig ha all makt i Kristus. Dessa tror sig ha rätt att driva ut andeförstar från städer och till och med driva ut djävulen ur länder. Herradömesteologin är grunden till att nyapostoliska reformationens apostlar som Kenneth Hagin, som var eller kanske är Ulf Ekmans förebild, eller Benny Hinn, att de kan säga: jag inte bara har Kristus, jag är allt som Kristus är och vi är gudar. Läran. Här är spåren tydliga till Christian Science och gnosticismen. Ingen behöver ha någon som helst koppling till trosrörelsen eller Livets ord för att ha, jag citerar ur artikeln där som jag kommenterar, en radikal tro på Gud, förväntan på att Gud verkar och gör mirakler, överlåtelse till Guds ord, betoningen på Guds generositet, en tro som har praktisk och materiell relevans och ett bemyndigande av den troende. Slutcitat. Dessa självklara bibliska fundament har plockats ur Bibeln och lagts på den falska grunden som trosteologin utgör, är min mening. För att en förändring ska ske måste trosförkunnare göra upp med sin grund och att ta ont från trosrörelsens fader Kenneth Hagin. Trosteologin är en sjukdom i sig med olika symptom som ofta ger sig uttryck i andligt övermod, högmod och förakt för svaghet. Och att ta itu med symptomen hjälper föga. Det är sjukdomen som måste åtgärdas. Grunden måste byggas på fast mark, det vill säga på klippan Jesus Kristus och Guds evangelium. En del som har varit med i trosrörelsen har redan innan fått en fast biblisk grund, vilket har räddat dem från att ta allvarlig skada. Andra har tagit stor skada. Många lever med en inre förkastelse, men med en hög bekännelse utåt. Andra har fallit av helt. Kanske hade en del av dem bara ett inlärt lärosystem. Desto fler som lämnar och förkastar trosteologins lärosystem, desto bättre. Den är hämtad från Tulsa i USA och kan aldrig frikopplas från sina rötter. Och slut på min kommentar där. Ja, vi måste alltid fråga oss, vad har det för rötter? Och vad leder det till? Trosrörelsens rötter är herradömesteologin, som i slutändan gör människor till gudar. Och därifrån kommer också andlig krigföring, som jag nämnde där, som Bibeln varnar för, leder till högmod och övermod. De inbillar sig då att de kan befalla ner andemakter och andeförstar över länder och städer. De till och med tror att de kan jaga djävulen ut ur länder. Och detta ingår i Sjöbergenläran och visar hur växten blir av rötterna och vem man kan finna enhet eller oneness med längre fram. Och det jag syftar då på det Sarah Young, New Age, nyandlighet och så vidare. Och vi läser från Judas kapitel 1 och vers 8. Ändå skändar också dessa drömmare på samma sätt sin kropp. Herren föraktar det och höga makter smädar det.
Men när ärkeängeln Mikael tvistade med djävulen om Mose kropp vågade han inte uttala någon smädande dom över honom utan sa: må Herren straffa dig. Dessa däremot smädar allt som de inte känner till, liksom djur utan förnuft, och vad de med sina naturliga sinnen kan fatta, det förstör de sig med. Allt som inte har sin rot eller grund i den tron som en gång för alla överlämnas åt det heliga, som vi läste i början, håller inte måttet och måste avslöjas för vad det är. För när rötterna är sunda och rotade i Bibeln med det sunda evangeliet, då kan också fortsättningen och växandet ske i harmoni med bibelordet och Guds vilja. Och vi uppmanas att ha rätt grund eller rötter i Guds evangelium. Vi läser från vers 20 i samma kapitel, Judas 1. Men ni mina älskade ska uppbygga varandra på er allra heligaste tro. Be i den heliga ande. Håll er kvar i Guds kärlek medan ni väntar på att vår Herre Jesus Kristus i sin barmhärtighet ska ge er evigt liv. Och så fortsätter Judas här att skriva om hur vi ska hjälpa dem som är fast eller som har varit i sådana här sammanhang. Sådana som tvivlar, jag läser vers 22. Sådana som tvivlar ska ni vara barmhärtiga emot och frälsa genom att rycka dem ur elden. Mot andra ska ni också vara barmhärtiga, dock med fruktan, så att ni till och med avskyr deras livklädnad som är nedsmutsad av köttet. Ja, det kan man, syftar han ju på köttsliga ambitioner. Och i nästa vers får vi veta vad Gud har lovat. Han som förmår bevara er från fall och ställer inför sin härlighet fläckfria och djuplande, den enda guden, vår frälsare genom Jesus Kristus vår Herre, honom tillhör ära och majestät, välde och makt, före all tid, nu och i all evighet. Amen.